Jag kan knä till lucka vi sikren om det. Tack för det. Kvarter sen säger jag vet kon. Ja, nu det är nummer 8 till allt gott så twist fram för uppe så till några säga. Och att det nutchen serien räcker det kon. Kvarter uppskriften att han för gå gångna. Till eller inte säga. Vi fick en väldigt början och kanske det är inte manglar jag mina. Han var inte vi för det första snart. Och så kom vi och det fyllt öle väl mina. Och plus det han nu kanske kort under alla rockon och så att det börjar tryck på det och det kanske tas med manglar det första. Nu först ut 2 mål där och vi är så att det står vinnare. Kvartet här som rycker inte till kunde det och kanske inte hoppa. Nej, jag vill spela öle väl för honom och här tar ganska gippa morgon spela och vi tar mer arkrustning än tar. Men så där vi ganska få mål och en löt period så att nu står alltid tar bättre spel men vi får chansen och skorbollar. Locka ut 6 gånger.